Hej och välkomna till Niklas cykelhörna. Nu har ju våren verkligen kommit här i Skåne. Vi har haft 20 grader idag ungefär, så att nu är det korta armar och korta byxor som gäller minsann. Och för er som bor lite längre norrut så kan jag bara beklaga. Nu kommer påskveckan här och för min del så innebär det att jag har tagit semester och kommer cykla hela veckan. Det kommer bli ett antal timmar varje dag. Det ska bli gött. Ni som är riktigt observanta kanske hör att det är lite fågelkvitter här runt omkring, och det är ju faktiskt så att nu kvittrar fåglarna rejält här nu när det har varit så varmt och fint här idag. Tyvärr så kommer det väl inte vara alls lika bra väder här under påskveckan, utan jag räknar nu faktiskt att köra med långa armar och långa byxor och till och med ha med mig ryggsäck med extra kläder ifall det skulle bli riktigt illa när man är ute och kör. Jag får ju även passa på att göra lite reklam för min egen cykelklubb då, Lunedi i Lund, som imorgon lördag har introduktionspass för de som är nyfikna på vad klubben sysslar med. Det blir väl en liten fin runda på morgonkvisten och sedan så kan man få lite mer information, och är det så att man inte kan närvara just imorgon då så ska det naturligtvis bra att komma på de träningar som är framöver. Det är bara att följa informationen som finns på Lunedis forum. Så att nu ser vi fram emot en trevlig påskvecka här. Många kommer ju naturligtvis vara i Italien eller på Mallorca och så vidare. Det är kanon. Men själv håller jag mig naturligtvis hemma i Skåne då och försöker njuta av ett bra vårväder här. Men jag önskar alla en trevlig påskvecka och hoppas att det blir riktigt, riktigt många mil på cykeln nu och att ni har en skön påsk framför er. Tack och hej! Så, dagens hjälpreda var Emil här. Så kan du säga hej Emil? Hej Emil!